Det är sådana där specialgrejer, tunga saker, och vi har varit och flyttat i Stornorrfors, stora grejer, när de brytt ut dem med statorer och propeller och allt vad de har där i, och det är ju sånt som är tungt och bespärligt och dispensgrejer och sånt är bra, det gillar vi. Det ska vara tungt och jävligt. Ja, det ska vara besvärligt, och så ska man tänka att det här går aldrig, och så sen får man göra det sen ändå. Är det det som är kicken, att lösa det här omöjliga? Ja, det är roligare. Det är faktiskt. Vi gillar det. Det ska vara någon bekymmer. Och hjälpa folk som har bekymmer är bra. Ja, där blir väl lite av Moonshine Express signum att ta på sig och hjälpa kunder med jobb som kräver det där stora extra. Allt från flygplansmotorer till turbinpropellrar från vattenverk. Här är bilder från Bjurfors i somras där just en turbinpropeller skulle bytas ut. Den gick precis ut genom portarna, men den blev för bred att köra med lastad, så bladen på propellen var tvungen att skäras av. Och efter det var klart så var det bara transporten till avlämningsplatsen kvar, och ännu ett tungt jobb var avklarat. Och då Peder får frågan om vilket jobb som var den största utmaningen, som minns han när sjukhuset skulle flytta en väldigt tung och dyrbar laserutrustning. Ja, den var den dyraste anläggningen. Den kostade 450 miljoner, så det kändes väl lite tufft att ha den hängande i kran. Men annars är det ju allt möjligt. Det spelar ingen roll. Allt från utedass till sådana saker, det går bra. Just det här att det ska lösas, är det något uppdrag du haft som du inte har knäckt liksom? Nej, det tror jag inte. Det ordnar sig på ett eller annat vis. Det kan ju gå mer eller mindre bra, men till slut är det gjort. Så att det måste vara så. Vi måste hjälpa till. Det är oftast är det någon som har någon bekymmer som de vill att vi ska lösa, och det försöker vi få gjort. Och motornörd som man är, så är det ju svårt att inte lägga ett extra öga på lastbilarna som Moonshine Express kör omkring med. Vi försöker hålla dem i framtidens färg, och det är ju svart. Jag tyckte det ser bra ut, och så ja, ordning på grejerna har. Det är inte så mycket som man kan tro som är nedlagt, men det är lite grann. Men man känner igen att det är våra grejer. Har de ett eget namn, bilarna också? Tänkte som Spindeln och Riddaren och... Ja, det är i så fall något de hittar på själv, de som kör dem. Men jag har inte det. Jag har ingen aning i så fall. Den där stortrailen då, kommer den att få någon namn? Nej, det är BRPs. Så är det. Och det är deras grejer. Så det är... Och det står det på den, så den får det vara.